Jag jobbar på Korpack och jag är maskinförare. Och se till att det här filmen byts och att flödet fungerar och maskinen fungerar. Så här jobbar jag med. Men vi började ju med lean för ett år sedan på Korpack. Vi hade som en lean-skolning och efter det så har jag faktiskt blivit en stor utveckling med här. Att vi får känna oss delaktiga. Att vi har en idétavla och vi får komma med idéer. Och vi faktiskt försöker få komma med idéer och hitta på sätt som gör att det var lättare för oss och smidigare och effektivare. Allting fungerar ju inte, men det är roligt att prova nytt. Så då känner vi oss delaktiga på Korpack. All på avdelningen får hjälp till att det är nog först och främst vi som på golvet som utvecklar hur vi gör. Med redskap och hjälpmedel och arbetssätt och sånt. Så att det är nog helt enkelt på oss fall där. Nå, den största motivationen är nog att vi har arbetskamraterna. Man får komma till arbete och ha glada och roliga arbetskamrater till skoj med och funder med. Och så är det ju förstås, så för mig är jag ju en delningsmänniska så jag vill ju få att det fungerar. Jag vill att det ska gå effektivt, det ska gå smidigt och försöka ha det utmaningen att försöka få att det bara fast smutligt genom hela dagen. Förstås så kommer det de utmaningar att jag är som helt maskiniga sånder och stammat där och river sig i håret. Men här är också nu motiverad mig här att jag försöker lära mig mer om hur det fungerar så man ska kunna det här förhindra att det händer på nytt. Det är ju roligt, det misslyckas så lär man sig. Så, sånt motiverar mig.